Okej, okay, jag känner mig tvungen att kolla på detta då jag har en SodaStream. Och jag kan använda en SodaStream. Och det gör man inte så där. Alltså du har fyllt på alldeles för mycket. Och så gör du alldeles för mycket kolsyra och då blir det så där. Eller man sätter inte i smakämnen innan man har kolsyrat den. Åh nej. Som oh god, what's happening? Den här kärringen vet inte hur man använder en SodaStream. Vad har vi här då? SodaStream explodes. Ja, ni gör på rätt sätt i alla fall. Ja, den låter ju sådär när den är färdig. Huh? It's all buzz. Yeah, it says firmly quick until you hear the buzz. Buzzes will produce a standard fizz, additional buzzes will produce a stronger fizz. Well, that means that. Okay. Nathan, not too much. Yeah, that might be good. Because it already added the CO2. That's the fuzz, or the fizz. I guess we're done. Is that it? Serious? Take it out inside. Dricker du öl? When you unscrew that, there's going to be carbonation. Så måste man vara försiktig så att inte svimmar upp här. Så, kom igen. Det är det som inte får hända! Han ser. Prova dra ur den igen. Kom igen. Good thing you didn't mop today. Ja, moppa. Oh my god. Ja. French. It's slippery. Put that on the table. Oh my gosh. Ja, explosionen, det var ju delvis clickbait det där. Epic fail SodaStream. Okej, okay, här är en basic tutorial på hur man använder en SodaStream. Vi har använt vår SodaStream i 7 år nu. Åh, oh, vad är det där med det där? Ser ut som att göra en cola eller Pepsi. Det hade vi. Pepsi-stream. Som man kan använda. Alltså det där är... Förlåt. Det ser ut som att de inte trycker ner den helt. Så, och så måste... Ja, man hör inte i smaken innan man har sett på kolsyra. För då blir det så där. Alltså, jag hade tur att ni gör det i ett badrum också. Jag är i slow motion. För att det är så roligt. Shit! Och den sista videon som har varit Tate of Mendelssohn Coach has gone wrong. You know. Vänta. Ja, och nu är det en kärring här som försöker sig på något experiment och det kommer ju inte gå. Hon använder en Pepsi. Och de finns ju till SodaStream. Så jag såg bara för shiten nu. Och så, när ni kom... Nej! Sandy Beppiso. Den här killen borde veta hur man hanterar det där. Men man, håll den inte mot dig för då får du det på dig. Hör du, shit.
Du kommer aldrig förlåta dig själv för det där. Ethan is supreme. Okej, två gubbar i en bil. Nej. För hela... David Dobrik. Okej. Okej, vi kör en. Bara en. Och stå på korken. Prankad. Jag prankade morsan. Och du blev hon galen på dig. Nej, hon gick inte på det. Så nu prankar hon dig. Topper Guild, ja. Men det är ju, hur hamnar kärringen där? 100 cola flaskor och 100 mentos. Och just det, det är ju typ ett experiment man gör. Man blandar i både typ massa med drickor och så mentos och så typ något diskmedel och så blir som ja. Det måste jag nog visa i en annan video. Åh, och så sitter ni där i. Åh, nu går du ut och skapar fontän. Alltså så bra. Wow! Vilket party. Wow! Rosmith. Jaha. Wow! Andrea Ariana Lee. Huh. Okej, först tugga mentos och dricka cola. Blech. Jennifer Ningo. Okej, en till kärring. Alltså, och så jazzmusiken. Hon fattar nog knappt vad som händer. Åh! Oh. Alltså, man kan inte göra så på sin gamla mormor. Hallå igen. Okej, nu är en gubbe. Ja, du gör på rätt sätt. Och så. Alltså ja. Holy shit, gubbe. Ronald Williams. It's prank time. Det är han igen. Mom, close your eyes and take the lid off. Dags att pranka morsan igen. Och ni är inte som planerat. Så bugga ögonen på dig. Rafael Serafini. Jag hoppas du. Ja, det var allt för denna video, så vi ses i nästa video. Hej då.